känns jävligt skönt att bara kliva ner där. Jag kommer bort från mitten nu, jag tror att det. Det är inte vettigt där. Ja, men där nere. Jag såg ju. Du måste mot mitten nu. Antingen där. Här tar jag upp där. Nej, det vet jag. Thank you.
bara någonstans man kommer ner på de här stenbumlingarna. Ooh, me fish. Skotta över. Jag har inget skotta med. Hända. Där. Nej. Thank you.
Vart är bara han nu?